Tjena det. Då är man tillbaka ute i skogen. Det har varit en mörk period nu. Det har inte blivit några videos. Har, vad heter det, jobbat. Åker ju hemifrån liksom 5:30 varje morgon och är hemma 5:30 på kvällen. Liksom det är kolmörkt när man åker och det är kolmörkt när man kommer tillbaka. Det är inte lätt att gå ut och göra några videos då. Jag har jobbat på en annan ort. Det är därför man pendlar. Men det är ju också värt. Så nu är jag tillbaka här vid Storsjön. Det har varit många gånger förut. En fantastisk dag. Första advent 2019. Här nere bakom mig ligger sjön. Det här är en väldigt fantastisk tur här. Ja, jag gillar verkligen den. Det är därför jag hela tiden kommer tillbaka hit. Det är mycket kuperad terräng. Man går ganska nära sjön. Det är vackert. Det är mycket skog. Ja, det är en underbar promenad som jag verkligen kan rekommendera. Idag blir det inga nya matlagningsrecept. Det kommer komma lite längre fram här. Jag har, ja, som sagt, det har varit lite mycket så jag har inte hunnit med. Och idag kände jag bara att nej, idag vill jag ut och njuta av naturen. Bara inte göra något specialrecept idag. Det får bli nästa gång. Nu ska vi se här så vi hittar rätt här. Men det kan man gå där. Det är de här grejerna man följer här. De här. Skyttel heter det. Om jag inte minns fel. Det är sådana man hade i vävstolarna. I varpen och skickade tråden fram och tillbaka så här. Och varför vet jag det då? Ja, när jag var yngre. När jag gick i nian. Då var man ute på sån där prao. Då var jag faktiskt på textilmuseet. Där fick jag köra mycket konstiga, fina maskiner. Det var jätteintressant. Det var nog den roligaste arbetsplatsen jag har varit på faktiskt. Och eftersom alla kanske inte får jobba där. Ja, det gör ju inte jag heller. Jag jobbar ju med annat. Ja, det kan jag rekommendera. Gå dit och titta på lite fina gamla maskiner. Ja, nog om det. Nu fortsätter vi runt sjön istället. Väldigt lågt vatten idag. Trots att det har regnat så fruktansvärt. Men som sagt, det här är ju en konstgjord sjö så här reglerar de ju vattnet. Här har ju varit åkermark en gång i tiden. Det ligger på botten här nere, ligger det fortfarande boningshus och grejer. Som bara är överfyllda med vatten. Ja, nu fortsätter vi här. Ska visa lite hur terrängen ser ut. Här kan det se ut lite stenigt och jäkligt. Men ändå bra. Sådana här broar också. Man var försiktig. Det kan vara halt. Den här var rätt bra.
Här är det nästan som att gå i en liten trollskog. En liten fin dalgång här. Vad man ska säga. En klyfta emellan bergen. Och nere här. Det är träd och det är mossa och det är grönt och solen skiner. Ja, underbart. Ja, solen tittar nästan fram riktigt emellan molnen, men det, molnen tog över idag. Det skulle varit lite bättre. Vad är synd man inte kom ut igår när solen sken för fullt. Då kom man iväg på andra grejer. Då var jag faktiskt på dop. Vad trevligt det också. Man får ställa upp på sånt med. Man kan inte bara rymma ut i skogen jämt. Även om man vill det. Det kan man ju inte det. Och där. Då ser man sjön där i bakgrunden. Lite i bakgrunden där. Den dyker upp hela tiden.
lite dåligt tryck i gasen idag. Har ingen vintergas faktiskt. Jag har förträngt att jag skulle införskaffa. Det blir ju inte vinter än, tänker man ju hela tiden. Plötsligt så sitter man här, det är 4 minusgrader. Nej. Det tar lite längre tid bara, men det går. Jag trycker på. Man förbereder maten så länge. Då blir det kaffe. Och det blir... ja. Min krämiga pastagryta med chili. Ja, den är god. Den blir jättebra. Jag bara tog en påse hemma och visste inte riktigt bara vad jag packade ner. Det är alltid en spännande överraskning vad man får äta. Har vi lite kaffe till det också. Fantastiskt härlig dag här. Mycket trevligt. Ja, solen gått ner bakom trädtopparna. Det är inte mycket solljus till idag. Vad är klockan? Ja, den är 1, så den ska inte gå ner igen solen. Där. Då får man mätt och belåten. Nu fortsätter promenaden runt sjön. Det blir ju fantastiskt. Ja. Det finns en liten eldtavla också om man vill göra lite eld. Ta en lite längre paus. Nej, då blir det ingen eld. Jag siktar på att komma hem innan det är mörkt. Så där, då börjar den här promenaden gå mot sitt slut. Bara några hundra meter kvar. Parkeringen. Det har varit en fantastisk dag. De har fått laddat batterierna inför kommande arbetsvecka. Fått lite solljus kan man behöva så här års. Inte... det kommer ju inte igenom riktigt ordentligt, men det är ju bättre med lite sol än ingen alls. Så om det kommer fler soliga dagar så ge er ut, det är ett tips. Det är dagens heta tips, ge er ut och få lite solljus. Så
så är man redo för nästkommande dagar. Ja, det var allt för den här gången. Nästa gång ska jag försöka komma ut med lite matlagningsvideo igen här. Jag har några recept på gång här som jag har klurat på ett tag. Det blir fint. Åh, ska se det. Ha det så bra så länge. Hej.